Sådär, då har jag alltså bytt till den kameran som tittar framåt istället. Den kameran med lite högre kvalitet. Och här är då också möjlighet att under filmning ändra var skärpan ska ligga någonstans. Och den ändrar även exponeringen. Nu ska jag testa att klippa ihop den här och så ska vi se och höra hur det låter.